الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يكون عن بروفيتن ادم عليه السلام وديكمه تروليجا وا 1 of 2 عليه السلام är den som hölls i måndags i Husby Moskén men som tyvärr inte kunde sändas live så jag sänder den ännu en gång för de som missade den så att vi sen har den som en video som kan spridas eh, för de som missade den. Och vi har tidigare gått igenom fyra lektioner som har varit som ett intro till själva Qasasul sul till själva boken som handlar om berättelserna kring profeterna. Alihi och vi har pratat om profeternas egenskaper, vi har pratat om profeternas kall, vi har pratat lite kort om olika profeter. Eh, vi har pratat om eh, eh, profeternas tålamod och deras egenskaper som jag nämnde och varför Allah sänder profeter och sänder bud. Och annan viktig information som man bör ha och veta och känna till innan man ens pratar om profeterna. Så att man får som ett intro och förstår vikten av varför vi ens pratar om profeter och sänder bud. Och varför vi ska ta dem som förebilder. Så att inte folk bara tar det här som ah, de fina berättelser men inte drar nytta från dem. Och inte agerar i sina liv i enlighet med de saker och nyttor, alltså de nyttor och dygder som vi finner i deras historier. De är väldigt viktiga. Det är ju därför alla nämner runt omkring i hela koranen profeternas historier. Det finns ju 25 profeter i koranen som nämns. Vissa surer har till och med namnet efter en profet. Och jag nämnde även under den lektionen i måndags att det har varit svårt för mig att veta om jag ska gå igenom, jag, har inte, jag kom inte funn med ska jag gå igenom varje profet? Alltså flera lektioner om varje profet eller ska jag gå igenom det kortfattat? Det vill säga så att alla som lyssnar får ett hum om den här profeten. Vem var han? Eh, vad gjorde han? Vad sa han? Vad var hans budskap? Eh, lite om hans egenskaper och liknande. För annars så kan man prata typ en, två månader om, om en profet. Och då, som jag nämnde till dem, skulle jag inte hinna klart eh, till sommaren med det som jag ville hinna med. Så vi kommer inshallah. Och för de som vill ha väldigt djupt om varje profet och till exempel om Adam a.s salam På islam.nu hemsidan finns tre lektioner om honom Om man vill känna till eh, de olika åsikterna kring vissa händelser i hans liv Detaljer, allt det här, svar på tvivel Allt det här finns i de där tre delarna Inshallah Men jag, jag kommer försöka att kortfatta det eh, Med typ som frågor och svar Inshallah Vi muslimer vi tror på Adam Ali salam. Och vi är stolta över det det är inte så att vi skäms. Om någon säger, ah, Men vadå? tror du på Adam och Eva? Ja, ah, vi tror på Adam och Eva. Alltså Adam och Hawa. Det nämns i Koranen och det nämns i profeten Salam sunnah. Och Adam var den första människan. Adam Alayhi Salam, ordet Adam, alltså Adam kommer från al Udma, vilket är som en färg mellan vit och svart. Det här var namnet själva, namnet Adam kommer ifrån. Och beviset

För det var någon bara nyligen som frågade mig, hur vet vi att Adam är första människan? Och han hade kollat på någon video på Youtube och fått lite tvivel och liknande. Men varför det? Profeten Sala har nämnt det för oss. Vi behöver inte vara någon ena, den enstaka här och den enstaka dit, nämnde på Youtube eller liknande, strunt i det. Vad han nämner spelar inte någon stor roll om det går emot det som Allah har nämnt i Koranen och om det går emot, står i kontrast med det som Profeten Sala har nämnt. عليه الصلاة والسلام كلمة صلى الله عليه وسلم نبينا من بروفيد صلى الله عليه وسلم انفروغا هيوس كوبس ادم هيسكوبس ادم عليه السلام او رسول الله صلى الله عليه وسلم اكسب تلسكوب الله ان من الاكسب خلق الانسان من صلصال كالفخار هاناسكوبة مني خان i dess betydelse här på svenska, de har översattes som krukmakarlera och det här nämns i Surat Rahman, vers 14. Så Adam är skapad av jord, en slags jord, en slags lera och profeten sallallahu alaihi wasallam sallam han nämner i en hadis att Allah skapade Adam från en näve lera som samlas från hela jorden. Han skapades från olika jordar, olika lera. Uh, Därför är även Adams barn som jorden. På grund av att han skapades av flera lärare är också hans barn olika på olika sätt. Vissa är röda, andra är svarta, vissa är vita och vissa är däremellan. Och vissa är lätta att handskas med och vissa är svårare att handskas med. Och vissa är onda och vissa är goda. Och finns i till och finns Ahmed. Så... Kanske någon undrar varför människor har olika hudfärger, varför människor är på olika sätt i sin natur och liknande. Vi tror på det! Varför de är olika i sin natur. Varför? För att människan skapades av olika jord från första början. Och därför blev det som det ser ut idag. Och det är någonting väldigt vackert egentligen om vi tänker efter. Att inte alla människor ser exakt likadana ut, med exakt samma färg, samma ögonfärg, samma hudfärg, samma hårfärg, samma typ av hår, samma typ av hud, samma typ av jag vet inte vad. Tänk er hur Allah har skapat oss i olika färger och former. En är lång, en är kort, en är lite större, en är lite mindre. En har rundare ögon, en har bredare ögon, en har mindre ögon, en har större ögon. Subhanallah. Det är någonting vackert i skapelsen. Så Adam skapades från lera. Och det nämns av Ibn Abbas anhuma att Adam är skapad av tre olika sorters jord. En torr eller tre jordlera. En torkad lera som är blandad med sand och en som är mjuk lera, en mörk och mjuk lera och en som är god eller en fin typ av lera. Profeten Saa Sallam nämnde att Allah skapade Adam med sin hand. Allah skapade Adam med sin hand. Här är också ett bevis som Ähelos Sunna använder att Adam eller att Allah har en hand. Ett, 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 sunna, folket av sunna tror på allas egenskaper och de passar hans majestät. De är inte som våra händer eller våra egenskaper eller liknande skapelsens egenskaper, nej. Utan det är han som passar hans eh, majestät. Men det här är ett av bevisen. Och Allah skapade Adam i sin hand och blåste en av hans själar in i honom. Och beordrade änglarna att falla ner i Sujud för honom. Det vill säga, ni vet när vi muslimer ber Sujud, det är när man går ner med huvudet eller pannan på marken. Och då sa när, när, när Allah beordrade änglarna att göra det här Då satte sig Adam upp och han nös Adam Ali nös du vet hachu och sa Alhamdulillah Och då sa hans herre Allah sa då Må din herre förbarma sig över dig Gå till den där samlingen av änglar Och säg si till dem Assalamu alaikum Allah säger nu till Adam Ali Gå till änglarna Den här samlingen av änglar

Så det här är en hälsning vi har lärt oss ända från begyn begynnelsen av människan Från när människan först kom Och därför är mitt råd till mina bröder och systrar i Islam När ni träffar på andra troende som är muslimer Se inte, alltså Börja inte med Shoo, vad händer i Du vet, Andra typer av hälsningar som egentligen kanske inte betyder någonting Säg Assalamu alaikum Eller Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wa Barakatu Vet ni att Assalamu alaikum betyder må Guds allas fred vara över dig och dessutom får du även belöning för det, vilket har nämnts i en annan hadith, att du får 10 asanat! 10 belöningar! För att du ger en någon Assalam, alltså Assalamu alaykum Och om du säger wa rahmatullah, får du 20 och om du säger assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh, då får du 30 belöningar! Subhanallah, 30 belöningar! För att, för att hälsa på någon! Så låt oss sprida den där hälsningen mellan oss och dygden av Salam Finns, kan man ha en hel lektion om och det finns böcker till och med skrivna om just as salam och det är vikten av att sprida salam mellan varandra. Och det nämns i en Hadith Bukhari att Allah skapade Adam 60 AL lång. Allah skapade Adam 60 AL, 60 Dira alltså. Det här är en AL. 60 AL lång. Så Adam Aleyhis salam var väldigt lång. Och det nämns också i Hadith att med tiden har människorna bara krympt, och inte bara i hur de är längd utan även i ålder. Som ni vet förr i tiden, de fick leva väldigt lång tid. Vi vet att exempelvis nu Alih bara bland sitt folk var han i över 950 år. Hänger ni med? Han var 950 år hos sitt folk och sen gick han vidare. Uh, ودينامسي انا الحديث هو ابن حبان ده انس رضي الله عنه برتت الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم نمنر الا ص نخالم بلوسس اني ادم نخالن بلوسس اني ادم شنو ده انس هو ود وهنس الحمد لله رب العالمين ودوس الله يرحمك الله والبروفيت صلى الله عليه وسلم هنمت وبزنت قينن بقى في سنابتو عشان اخلصوا الناس هنجي معي بنلرس Jätteenkelt nu. Att, att Adam har skapats av jord, en sorts lera, olika sorters lera, att han skapades lång, att när han skapades han nös, Vilken helst, att han sa Alhamdulillah Rabbil alamin Och vi när vi nyser, vi har lärt oss att vi ska säga Alhamdulillah eh, Och vi lär oss även att Adam a eh, har den här fredshälsningen, Assalamu alaikum och att det även ska vara vår hälsning. Och profeten sa en hadis att när Allah formade Adam i Jannah Jättevackra hadis, häng med här! Att när Allah formade Adam i Jannah, så lät han honom vara utan själ Så lång tid som han ville lämna honom, alltså för en tid som Allah ville så var han utan själ Hör man inte? H hör man ingenting? Skapade Adam Ali så lät han honom vara i Janna utan själ ett tag Så shaitan, djävulen, Iblis Han gick runt Adam och tittade på honom Han gick runt Adam och tittade på honom Och han såg att han var ihålig Adam hade ingenting i sig, han var ihålig Och då sa shaitan, jag kommer att erövra den här, det vill säga människan Eftersom han är en skapelse som inte kan hålla ihop och Hadisen finns i Sahih Muslim och även på andra platser där vissa av de här formuleringarna finns med. Att han visste att det här är människan som inte kommer kunna hålla ihop. Det vill säga som de lärda har nämnt här i förklaringen. Om ni kollar, som Imam Nawawi exempelvis, han säger att vad? Han kan inte behärska sig själv. Den här människan kommer inte kunna behärska sig själv. Han kommer inte eh, kunna hålla sig borta ifrån att synda. Subhanallah. Och vi människor vi ser själva hur vi är. Att ibland vi, vi faller i synd, vi kan inte behärska oss själva när det kommer till vår ilska eller någonting må alla skydda oss, alla från det här. Men vi har även lärt oss i Islam skydd mot det här, hinder mot det här. Saker och ting som hjälper oss och skyddar oss från att bli på det här sättet. Hänger ni med? Det här är betydelsen av just att han inte kan hålla ihop sig själv eller behärska sig själv och inte kontrollera sig själv ifrån att följa vissa lustar ibland och så vidare och därför har vi även Ramadan Ramadan månad, det är inte till bara för att man ska bli hungrig i magen eller liknande Det är för att man ska uppnå Guds fruktan och kunna tygla sin själ ifrån att verkligen känna Subhanallah jag kan hålla mig borta från det som är halal, mat och dryck och samlag i äktenskap och allt det här fram till Maghrib Ska jag inte då efter Maghrib efteråt kunna hålla mig borta från det som är haram? Hänger ni med? <coughs> Må Allah underlätta för oss alla, alla en fråga här. Hur skapades då... Det här är lite om Adam Ali Nu tror jag att ni alla har lärt er i alla fall hur Adam Ali skapades. Lite i alla fall kring det, ni har fått ett hum om hur skapelsen av Adam började. Att alla skapade honom med sin hand och att han skapades utan mamma och pappa, han har inga föräldrar. Mm. Eh, skapad av jord, vi nämner det igen som repetition. Så att alla hänger med. Det viktigaste för mig det är att alla hänger med och alla förstår. Det är inte att Ja vi klarar med en profet och så bara går jag vidare. Nej det är att vi förstår och lär oss någonting från det här Inshallah i nästa lektion kommer vi dra vissa nyttor, andra nytter från hans liv också, inshallah. Så hur skapades Eva? Hawa? Allah skapade Hawa ifrån Adams kortaste reben Och det här nämns av till exempel Ibn Abbas, anhumma, har nämnt det här. Och Allah subhanahu wa också nämner i Koranen يا الله سير يا ايها الناس تقرب اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء ات människor frukt er herre som har skapat er av en enda mänskligvarelse frukt er det vill säga allah som har skapat er av en enda mänskligvarelse och av honom har han skapat och av honom har skapat hans maka och från dessa två har han låtit alltså orägliga men Och kvinnor sprida sig Så det började med Adam och Hawa kom från Adam Och det profeten också har nämnt eh, Att profeten Salam, vad sa han? Att kvinnan har skapats från ett snett reben Och hadithsen finns i Bukhari Muslim Så det här är lite kort om Hawa Hur hon skapades, Eva Så ännu en gång vi muslimer tror på Adam och Eva. Jag vet, när man nämner det så här... Vissa har skojat så mycket om det. Vad då tror du på Adam och Eva? För att man har skämtat om det i det här landet. Hänger ni med? Man har gjort det som skoj och drivit om det och gjort parodi av det. Så folk slutar tro på det. Men vi muslimer, nej. Allah har pratat om Adam och Hawa i deras historia i Koran Och profeten har berättat det. Så vi muslimer, vi är ist islam. Vi tror och vi underkastar oss det. Hänger ni med? Oavsett var, vem som dyker upp, när som helst, han dyker upp och säger någonting annat När Allah skapade Adam så tog han som en mithaq, jag vet inte riktigt hur jag ska översätta det här till svenska, en, som ett, ett löfte från dem Känner ni till det här? Att när Allah skapade Adam han tog ett löfte från dem <kör> Allah nämner i Koranen i Surat al araf vers 172, ni kan gå tillbaka dit i dess betydelse Och minns när din Herre tog ut Adams söner, alltså Adams barn och han fick dem att vittna om sig själva och frågade Är jag inte eran Herre? och de svarade Jo, vi vittnar att du är vår Herre Och det här sker för att ni människor inte på uppståndelsens dag ska säga om det här var vi inte medvetna. Det vill säga om Allahs ensamrätt och durkas var vi inte medvetna. Vilket nämns i förklaringen till det här. Att varje människa någonstans där inne tror på Gud. Den här tron finns på Allah när han föds. Det kallas fitra. Även om han idag skulle säga, tron inte på Gud, det finns ingen Gud. då Gud? då Allah? då en herre? Den här personen när han håller på, när han är flygplan och håller på att krascha det, det kommer ut lite, det kommer tillbaka den här... God, Gud, Herre, min skapare, någonting. hjälp mig! För att den ligger i varje människa där inne, vissa människor den, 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 de följer det naturligt. Andra har blivit korrumperade av samhället, av sina föräldrar, av annat. Att inte tro på Allah, att inte tro på en skapare. Det finns ingen skapare, det finns ingen skapare, det finns ingen skapare säger de till barnet. Men det finns! Och därför barnet naturligt tycker inte om det här. De vet att jag har någon herre, jag har en herre ovanför mig. Hur Allah exakt är och vad Allah vill för oss och inte vill för oss, det här kan de inte känna till utan till Men bara den här känslan att det ska finnas en skapare den naturliga tron på det här finns i varje människa när han föds Vilket profeten har sagt, att varje barn föds ut med den naturliga tron, ut med Fitra, ut med den här tron att det finns en Gud, att Allah finns. Och profeten nämnde i en hadis att det kommer att sägas till en av eldens invånare, om du ägde allt på jorden så skulle du du använde allt det här på jorden, Herre, han är på domedagen, han ska hamna i helvetet. Om du ägde allt på jorden, skulle du använda allt det här för att köpa dig fri? Det vill säga för att köpa dig fri från straffet. Så vad säger han? Han svarar ja, mannen svarar ja. Han vill sälja allt, allt hela världen. Han igen en ransom, alltså för att skydda sig från straffet. Och då säger Allah till honom, jag bad dig om någonting lättare än så. När du var i Adams rygg och du avgav ett löfte. Det var det här löftet att ensam, allas ensamrätt att dyrkas, bara Allah att inte, Han säger du angav ett löfte att inte dyrka någon annan än mig men du svek och dyrkade andra vid min sida och hadisen finns i Bukhari och Muslim Hadisen finns i Bukhari och Muslim, den är autentisk Så människan har gett det här löftet ända från Adam Alihi Salams tid Och det nämns även en annan hadis som finns hos Abu Ya'la ja och Tirmid och andra att när Allah skapade Adam när Allah skapade Adam, så strök han honom över ryggen och alla Adams barn som ska komma fram till domedagen togs ut Varenda en togs ut från Adams rygg ha? och vissa av dem lös mellan ögonen och när de presenterades framför Adam så sa han Min herre, äh, så sa han, Min herre vilka är dessa? Och då sa det till Adam Ali Det här är dina barn, det här är dina barn och Adam, han la märke till en av dem och förundrades över hans ljus Han hade väldigt mycket ljus, en av de här barnen Så han frågade, vem är det här? Min herre, vem är det? Vem är den där personen? Och då sas det, det är en man från dina barn, från de sista samfunden vars namn är Dawood Det vill säga profeten Dawood alayhi Profeten Dawood alayhi Salam Och då sas det, min herre, hur många år har du bestämt att han ska leva? 60 år har han att leva svarade Allah Så sa han, min herre ge honom 40 från mina år Så Adam a gav 40, 40 av sina egna år till profeten Dawud salam. Och när Adams tid, och Allah han gjorde det här och Adam bevittnade Och när Adams tid hade kommit så skickade Allah dödsängen. Det vill säga Malik kom till Adam för Adam ska dö nu Och då sa Adam, är inte 40 år kvar av mitt liv? Han har inte 40 kvar att leva. Då svarade dödsängen. gav du inte bort 40 år till din son Dawud? Han hade glömt bort. Och vilket Adam då förnekade därför att hans barn även förnekar. Och han glömde och det är därför hans barn även glömmer. Det vill säga, han förnekade det här och det är därför också människan förnekar ibland. Och han glömde och det är därför också människan glömmer ibland. Och vi människor är så. Och om vi kommer i fund med det och förstår det, då kommer vi kunna Förlåta, överse och gå vidare Vi kommer kunna förstå människors brister och även kunna leva ibland med de här bristerna istället för att tro att någon ska vara perfekt och du letar efter en perfekt vän, det finns inte Det finns ingen perfekt äktenskap e heller utan man bygger och vänder och vrider som klossar tillsammans och om det finns en brist försöker man täppa till och vi glömmer och vi, vi finekar ibland saker och ting Men hej, ta det lugnt, saker och ting får ta steg för steg och gå vidare vi kan inte fastna vid gamla grejer och en gång och det här och en gång sa du och du hade glömt. Nej! Kalas! Livet går vidare. Vi siktar mot paradiset. Fastna inte vid små saker i dunja. Låt oss gå vidare inshallah Så det här var lite kort om det här löftet eh, som Allah hade tagit då från människorna. De gav ett löfte redan från början att de bara skulle dyrka Allah. Subhanallah. Så låt oss vara bland dem som endast dyrkar Allah Låt oss inte vara bland folk som gör Du'a, Du'a och gör Salah, gör Sujud till andra än våran skapare Är det svårt? Är det någonting du verkligen känner du vill? Du vill be till andra än Gud, du vill be till andra än Allah Du känner verkligen hjärtat, att jag vill be till en staty, jag vill be till ett träd, ett djur, en stock, vad det än kan vara, känner du verkligen det? Är det någonting du dras till verkligen, varför inte bara ta upp dina händer om du ändå ska be? Och bara be till Allah, be till din Herre. Hur enkelt som helst. Han tar emot bön, be Allah om förlåtelse för dina synder, för du hamnar i synder, jag hamnar i synder. Be Allah om vägledning, för både jag och du och resten av den här mänskligheten behöver vägledning. Det är det vi ber om i varje bön. När vi säger 'Hindina surat eller al mustaqim', Allah vägled oss på den raka vägen. Jag är bönen. Hänger ni med? Så... Låt oss inte vara bland avgudadyrkarna. Må Allah skydda oss. Och Det här är en varning för mig och er att vi ser nu, Subhanallah. Man hamnar i elden om man är det. Det är ingen skämt. Det är inte såhär, är det lugnt, om du ber till Gud eller ber till någon annan än Allah, det gör ingenting. Det, det, det viktigaste är att du är en snäll människa. Nej! Det viktigaste är av allt, självklart, att du är en snäll människa är bra. Men det viktigaste är att du inte är en avgudadyrkare. Att du riktar all din form av dyrkan, till vem? Till Allah. Så att du skyddas från elden och kan hamna i paradiset. ما الله يرى أسبلندومسهم يبركتي غفران ديركان وأندس ركت رنتي الله سبحانه وتعالى الله مאמין انتقلوا بعداً إلى هذا السمتالت ثم آدم عليه السلام إلى سمتالت الله هدم آدم عليه السلام الله سير واتقال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أَتَجَعَلُوا فيها ما يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون أت دين هارة سو تل إنجلانا دين هارة سو تل إنجلانا يسكي ساك لغن ستا افتتراد ربو يودن ودو سو إنجلانا Alltså de sa, ska du sätta Änglarna. Han pratar till änglarna nu om att han kommer sätta människor som kommer efterträda varandra på jorden och änglarna säger så, ska du sätta sådana som sprider fördärv och spiller blod? Och då sa änglarna också eh, Medan vi alltså glorifierar dig och, och glorifiera dig med lovprisningar och, he och helgar ditt namn, Helga dig. Och då sa Allah, jag vet förvisso vad ni inte vet i Surat Al baqara vers 30. Jag vet vad ni inte vet. Det nämns inte i Koranen eller i den profetiska sunnan om exakt eh, något bevis på om jinnerna levde på jorden innan människorna eller inte. Att de skapades innan människorna det nämndes och vi har nämnt det i tidigare lektioner och bevis för det. Men det nämns inte om de levde på jorden innan eller inte. Det som har nämnts, för ni kanske har hört det eller ni kanske kommer att höra det, det är att levde på jorden. Det som har nämnts från lärda, från vissa sahaba, att det fanns djinn på jorden som krigade och spillde blod sinsemellan och det var därför änglarna sa det här. Att det var därför som änglarna sa, ska du sätta sådana som sprider blod och ser det för där och annat. Och då sa Allah, jag vet vad ni inte vet. Och därefter så sa han, Allah Azza wa Jalla, nämner ju att han lärde Adam. Han lärde människan Adam, första människan och profeten Adam Var ett vartenda tings namn. Och därefter så visade han, han lärde Adam saker och ting, alla deras namn. Och därefter så visade han det här för änglarna och han sa till änglarna, informera mig om dessa namn. Om ni är färdiga, om ni talar sanning här. Ha? Säg till mig, vad är det här för namn? Och de sa, stor är du din härlighet. Änglarna säger, stor är du din härlighet. Vi äger ingen annan kunskap än den som du har gett oss. Du är den allvetande, den allvise. Kolla hur änglarna svarade, subhanallah. De verkligen visar att all kunskap tillhör Allah och det enda de vet är det som han har lärt dem. Och det här ska vi människor också veta att när vi får kunskap, att vi inte blir högmodiga och tror jag kan och han kan inte ja, oh, ja, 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 nej, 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 nej. Allting vi har lärt oss, allting är från han där uppe. Det är Allah som har skänkt det här till oss. Det är Allah som har givit oss, eh, givit oss alltså chansen att kunna studera ibland, att kunna lära sig läsa och skriva och förstå. Så man ska tacka Allah då för det här. Man ska be Allah om kunskap som gynnar och sen tacka också Allah för den här kunskapen genom att dela med sig av den till andra om den är korrekt. Och därför ber vi Allah subhanahu wa att han ökar oss alla i kunskap och goda handlingar. Allahumma amin. Och att han skyddar oss ifrån att få högmod och tro att vi är bättre än andra människor bara för att vi har lite mer kunskap än dem. Nej! Utan kunskap ska öka oss i ödmjukhet. Det ska öka oss i förståelse. Det ska öka oss i överseende och inte tvärtom i allt det här. Hänger ni med? Allah Och då sa han... Allah sa till Adam efter det här. Adam, nämn deras namn för dem. Han ska nämna namnen till änglarna. Och när Adam hade nämnt namnen för dem så sa de, Allah. Sa, då sa Allah till dem. Jag sa ju att jag känner till allt som är dolt i himlen och på jorden och jag vet vad ni kan säga öppet och vad ni håller hemligt. Allah vet allt det här. Och Allah i mina bröder och systrar islam. Subhanallah har ni reflekterat egentligen kring Allahs kunskap? Trots att Allah är ovanför himlen och ovanför skapelsen. Vad vet han? Han vet vad varenda snöflinga. Ni ser snöflingan när de faller. Vart den kommer ifrån och vart den ska falla. Innan den ens har fallit där. Bara för att reflektera lite kring Allahs kunskap. Allah vet allt. Varenda löv som faller. När den faller och vart den faller. Vart den kommer hamna. När den byter färg, vilken färg den byter till. Bara jag nämner det här för er så att ni kan reflektera lite kring Allahs kunskap. Och den kunskap vi har är väldigt, väldigt, väldigt väldigt liten. Det är ingenting, ingenting alls. Jätteliten. Och därför när man inte vet, när man inte vet, då ska man säga Allahu alam. När man inte vet en fråga, någon frågar är det här halal eller haram? Och du vet inte. Håll inte på med teater bara för att du ska komma fram med ett svar så att du inte skämmer ut dig själv. Du tänker abow jag kommer skämmas, jag kommer ut mig själv, folk tror att jag kan, jag kan inte. Nej om du inte kan, säga Allah Al Allah vet bäst. Eller jag kan inte. Det är inget skämmigt med det. Vi alla lär oss, varje dag lär vi oss någonting nytt. Oavsett om det är saker som berör Dunja eller nästa liv. Om det är kunskap om Islam eller nästa liv. Hänger ni med? Må Allah öka oss alla i kunskap och ödmjukhet och förståelse i religionen. Uh, så det här var lite mellan samtalet som Allah hade eh, med änglarna och Adam Och ni såg ju själv att det fanns många nyttor med att Adam skulle komma till jorden Och det finns mycket man kan dra från det vad människan, bland människorna Det fanns ju de som då spridde blod men det fanns även profeter och det fanns rättfärdiga och det fanns följeslagare och det fanns efterföljare till profeterna och det fanns goda människor och det finns allt det här goda. Subhanallah. Så det finns alltid en visdom i allt Allah gör Även om jag och du inte alltid ser det Även om jag och du inte alltid förstår the bigger picture här Vi förstår inte, vi tänker varför är det så här? Vissa undrar ju! Och vissa blir så här. alltså om Gud fanns då skulle inte det här hända ja, Men snälla någon. Det är inte alls så där. Allah gör vad han vill och Allah är alltid med en visdom Har ni inte sett ibland att det händer någonting och man tänker det här är käft. det här är dåligt Men sen det var bra Eller man ser någonting och det händer någonting. och man tänker det här är det bästa som hänt i mitt liv Och det var det sämsta som kanske hände i ditt liv Hänger ni med? Så subhanallah, Man ska alltid veta, även om man inte själv förstår riktigt, att Allah vet vad han gör. Och Allah gör det med visdom. Och Allah vet vad som är bäst för mig. Bättre än vad du själv tror är bäst för dig. Allah vet vad som är bäst för dig. Så därför vi ska alltid försöka följa i de spåren. Eh, tänkte då hoppa vidare och berätta lite om Iblis och Adam. Vad som skedde mellan Shaitan, Iblis,

Och en annan vers, att han var ifrån jinnerna. Och det finns en lång diskussion, vilket jag inte kommer ta upp nu ändå. Var, ni har säkert hört den, ni är säkert intresserade av den också. Men det, det, det skulle ta för mycket tid från den här lektionen. Och det är, är var Shaytan, tje, har han varit en ängel eller är han en jinn från första början? För vissa säger att han var en ängel som blev utslängd från jenna, men Eller att han var en jinn som blev utslängd från jenna, från paradiset. Vad var han egentligen? Det finns olika åsikter bland de lärda men den mest korrekta insha Allah, vilket faktiskt som starkaste bevisen tyder på från Koran och Sunna, är att shaitan var en jin. Okej? Okay? Att shaitan var en jin. Det här är det som verkar vara det mest korrekta insha Allah och Allah vet bäst. Men jag vill inte heller att folk ska tjafsa med varandra eller det ska bli dispyter om sådana här frågor. Absolut inte. Utan vi lär oss som färdiga som nytta. Bara så. Inte att det ska bli kaos, och han, jag pratar inte med han för att han tror så här. Men Det finns många lärda som trodde så och de hade sina bevis med sig också. Och Allah vet bäst. Så Shaitan gjorde inte sujud Han gick inte ner. Han skulle gått ner för då skulle vara lydnad till Allah. Det är det som var vitsen med att, alltså, att när de föll ner, det här är lydnad till Allah. Det är inte att de dyrkar Adam. Utan det är i lydnad till Allah. Shaitan gick inte ner för att han trodde han var bättre än Adam. Han hade någonting som heter Kiber. Högmod. Och därför profeten har nämnt en hadith ska se om jag har med den, Att, den finns i Muslim. Att den som har en myras vikt av högmod träder inte in i paradiset. Den som har en myras vikt av högmod träder inte in i paradiset. Må Allah skydda oss. Högmod också, mina bröder och systrar i Islam så att ingen missuppfattar det. Det är inte att ha fina kläder eller fina klockor och liknande. Nej, eller bo i ett snyggt hus eller dekorera ditt hus fint. Nej. Högmod som profeten Salselm har nämnt är att man ser ner på människor eller man förnekar sanningen och ser ner på människor. Subhanallah. Att du förnekar sanningen, må Allah skydda oss från det. Att den sanningen kommer, att vi, vi måste acceptera den, inte förneka den. Och att du ser ner på andra människor. Det var exakt det Shaitan gjorde. Förstår ni? Han såg ner på Adam. Vem är Adam? vad ska jag göra det här för? Förstår du? Han trodde han var bättre och han hade högmod. Och han blev inte förlåten. Han blev inte förlåten. Han blev utslind från Jannah. Subhanallah. Han kommer få helvetet som sin sista hemvist. Alltså där ska han hamna efter det här livet till slut. Subhanallah. Medan Adam Ali Salam, när han syndade, det var inte av högmod. Han hamnade i fel. Glömska misstag och synd, fel. Och vadå? Han blev förlåten. Han vände i ånger till Allah och blev förlåten. Och Det ska också lära oss, vi människor, att oavsett hur många fel vi än hamnar i och hur mycket misstag vi än hamnar i, tappa inte hoppet om Allahs Rahma. Säg inte det är kört, låt mig dö i de här synderna, låt mig drunkna och hamna i botten av helvetet. Nej, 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 nej. helt fel tankesätt. Det där är riktigt shaitan tankesätt. Att typ, nu är jag ändå synda så mycket, khalas, det det ska Gud förlåta mig? Ska Allah förlåta mig? Nej, det är, ingen, det är ingen vits med att be, det är ingen vits med någonting. Nej. Att när vi syndar vi uppfyller med en god handling. När vi hamnar i fel vi ber. Bönen den förlåter våra synder och stryker bort synder. Dua, andra saker och ting man kan göra stryker bort synder. Goda handlingar stryker bort synder. Hänger ni med? Och Allah vet att vi kommer göra fel. Och Profeten sa i denna adisan att varje Adams barn felar och syndar. Han syndar, är fel. Men det bästa av dem är de som återvänder i ånger. Så shaitan gjorde inte sujid till Adam. Och det är också en grej jag vill påminna oss alla om Titta! Han skulle göra en sajda, gå ner till Adam. Han skulle göra sujud till Adam. Och han lydde inte Allah och fick helvetet. Och han var bland änglarna. Han var en jim bland änglarna för att han var så bra. Hur är du med oss människor som lever här och får allting av Allah och ändå inte ens gör sujud till Allah själv? Till skaparen själv, inte till någon annan. Till Allah själv. Subhanallah. Säg inte jag har inte tid, jag kan inte, du kan lära dig. Tid finns, det där, är ingen, det där köper ingen. Det där köper inte någon. Att det inte finns tid. Utan tid finns. Uh, det är enkelt att lära sig att be. Och den som aldrig kommer kunna lära sig hur man läser verserna, det finns andra Du'a man kan säga ifall man är i en sån situation till och med. Subhanallah. Och det finns sätt att be för den som är en helt nybörjare. Och, och, och det tar kanske en vecka att lära sig att be. Det är, ingen, det är jätteenkelt. Så tid finns och lärdom finns och allt det här finns. Så man måste bara ta sig själv i kragen, be Allah om vägledning och börja be. Om du inte ber, om du är en person som inte ber idag, börja be idag, be Fadjer idag. Börja be, alltså Fadjer, och sen kör från och med imorgon. Duhur, Asr, kör på! Om du inte kan be riktigt, gå till moskén, lär dig, härma de andra. Börja någonstans! Låt inte gå dagarna går, veckorna går, jag ska, jag ska. Det här är Shaitans trix för oss, att du ska! Du kanske dör idag, dör imorgon, hur ska du imorgon? Hur? Har du kontrakt med dödens änglar att du kommer att leva 30 år till? Att du kan säga jag ska, sen? När du är hungrig, du äter. När du är trött, du sover. När du behöver pengar, du jobbar. Och när du måste be, du säger sen. Du skapat för att be, min bror och min syster islam. Allah säger, Wamaa Khalaq och jina, Wal insa, illa eller Jag har inte skapat jinna och människa förutom att de ska dyrka mig. Subhanallah. Hur som helst, vi ska inte fastna där för mycket. Jag vill hoppa in till jag vill hoppa in, jag vill avsluta här. Det finns ganska mycket att nämna... Subhanallah. Allah subhanahu wa nämner om Adam och Hawa. Han säger att det här är surat al-Araf, vers 19-22. Allah sa till Adam Adam, lev du och din hustru i denna lustgård, i denna jenna och ät vad, vi, vad ni önskar av dess frukter men kom inte nära det här trädet, annars, annars kan ni råka i synd. Alla varnade dem för ett träd. Vad det var för träd, vad det var för frukter, Allah vet bäst. behöver inte slösa din tid på det där. Förstår ni? Det, det är ingenting, om det hade varit jätteviktigt, Allah hade nämnt det och profeten eller profeten hade nämnt det. Så. När Allah han varnade dem för det här trädet, då säger Allah sen Men shaitan viskade till dem, shaitan kom till dem, i blis. och viskade till dem för att kunna avslöja dem för vad som de tidigare hade Avslöja för dem vad som tidigare hade varit dolt för dem ha? Av deras nakenhet, ni vet de var nakna men de, det var dolt för dem Nu kommer de kunna se det när de äter från trädet Och han sa. Kolla vad sa till dem. Er herre har endast förbjudit er från detta träd för att ni ska bli två änglar eller höra till dem som lever för evigt. Kolla hur Shaytan håller på. Det är därför, han säger det är därför Allah förbjöd det här för er. För att ni inte ska bli änglar eller leva för evigt. Och han svor inför dem. Tänk dig, Shaytan svor till mig, så svor på Allah inför dem. Jag hör sannerligen till den som vill er väl. Jag hör till de här som vill er väl. Kolla hur shaitan fungerar Wallahi, må Allah skydda oss Förstår hans tricks? Han kommer som en person som ger nasiha, ger råd Han viskar som en person som ska ge dig råd Så kom han till dem Jag är bland dem Han svär också vid Allah Och Det nämns också att Adam kunde inte tro att någon svär vid Allah och han ska ljuga Må Allah skydda oss från den egenskapen också, att ljuga och säga Wallahi och ljuga Och så förledde han dem genom sitt bedrägeri Allah nämner och när de sedan hade smakat av trädets frukt blev deras nakenhet uppenbar för dem och de började att fästa ihop blad från jenna för att täcka sig med och då kallade deras herre på dem och han sa, har jag inte förbjudit er det trädet och sagt er att shaitan är en klar fiende? Så, de hamnade i det de hamnade i men vad sa Allah att shaitan är vad? En klar fiende och det är exakt det han är till oss och därför ska vi behandla shaitan som en fiende. OchELLA och shetan kom till dem och sa... Kolla vad han sa till dem, Subhanallah Han sa “Adam, ska jag leda dig till det eviga livets träd?” “Shajirat el-Shuld” “Wa mulkinla jabla” Vet du vad han kallade trädet? Shajirat till shuld Det eviga livets träd. Om du äter, du får evighet. “Wa la jabla” Och till att... Ett rike, du kommer få ett rike och ett rike som aldrig kommer typ gå under. Det är så shaitan kommer. Shaitan kommer inte med, du vet, och visar synden i dess fulaste, jag yani fodral. Han kommer utsmyckat Fint, vackra ord, stegvis. Och ni kommer höra historien om Noah där jag kommer ta upp i profeten Noah jag kommer ta upp hur shaitan lurade folk att ens börja med avguderi. Subhanallah det började inte direkt med avguderi, hur han stegvis hade tålamod med att folk en senare, senare generation skulle begå avguderi. Subhanallah. Men Adam Ali och det avslutar med att han gjorde Tauba till Allah. Adam Ali Salam gjorde Tauba. Han återvände i ånger till Allah. Och Allah förlät honom. Allah själv nämner att sedan tog Adam emot några ord från sin Herre och Han godtog därmed hans ånger. Adam bad om förlåtelse hos Allah och han godtog hans ånger. Och Han är förvisso den som godtar ångern, den benådande. Wallahi, allahi, ghafura, al -afu. Allah han förlåter så mycket. Han är ångermottagaren. Han raderar synder. Han överser synder. Han straffar inte direkt för en synd. Subhanallah. Så ingen ska tappa hoppet när man har syndat. الله اكبر. اوديسوم ادم عليه السلام دم أوديسوم نفسي نهاردشن دم اوردم هانا قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الله. دم صورها و هر بي هايوت اوردموت ادم في كلارس بيوت Vi ber Allah subhanahu wa att han förlåter oss våra synder och hjälper oss också att göra Tauba till honom. Att Allah hjälper oss med att när vi hamnar i synd, vi återvänder i ånger till honom. Må Allah skydda oss från att vara sådana som tappar hoppet om Allahs Rahma. Wallahi, må Allah skydda oss. Alla. Alla. Amin. Och inshallah, nästa måndag så kommer vi gå igenom, <coughs> nästa lektion, gå igenom del två lite, lite mer om Adam al salam. Och jag tror, det, jag tror det blir den sista om honom inshallah. Och om ni inte kan, försök att komma dit live på lektionen för då kommer jag ställa de här frågorna och alltså frågor till publiken som sitter där. Så de som kan ta sig dit, försök ta er dit och det finns plats för både bröder och systrar, alltså både killar och tjejer, det finns plats för allihopa. Vuxna, äldre, barn, alla är välkomna. Alla är välkomna.